Det var nära. Det var nära. Han ramlar. Nära ögat. Nära ögat. Nära ögat. Ja. Nej, men. Han vill inte sitta still. Nej. Oj. Sånt där nu. Vi ger lite fart. Sånt där nu. Oh, nej. Det var väl tusan att han inte kan vara. Jag kan få vara med också på en bild. Får jag också vara med? Kör du med kastanjer också? Oj, oh, vad snyggt. Kan jag vända på honom? Hej, nu ramlar en gubbe. Himmel och plättar. Hur gör man nu då? Så. Oj, oj, oj. Så vänder vi på.